Mälaren är Sveriges tredje största sjö, men den brukar kallas den viktigaste. Miljoner svenskar använder sjön för naturupplevelser, bad och fiske, eller får sitt dricksvatten härifrån. Befolkningen kring Mälaren ökar hela tiden. Bara det innebär att sjön utsätts för ett växande miljömässigt tryck. Om man dessutom lägger till främmande arter, utsläpp från jordbruk och reningsverk, miljögifter, då är det inte så konstigt att bara 3 av sjöns 9 delar har god ekologisk status enligt EU:s ramdirektiv. Innan 2021 ska hela sjön nå upp till kraven. Det kan verka som en fråga för de 22 kommuner som ligger längs Mälaren. Men faktum är att nästan 50 kommuner genom bäckar och åar skickar vatten till sjön. Från Borlänge i norr till Laxå i söder till Östhammar i öster. Många bäckar små skickar näringsämnen som bidrar till det enskilt största problemet, övergödningen. Algblomning, igenväxta områden och syrebrist som gör att fisk mår sämre är bara några av effekterna. Kommunerna i avrinningsområdet är de som har störst möjlighet att påverka Mälarens miljö. Men ingen kommun kan ensam göra allt som behövs för att lösa problemen. Vissa har för lite resurser, andra har annorlunda prioriteringar. Därför finns projektet Mälaren, en sjö för miljoner. För de goda nyheterna är att kunskapen om vad som behöver göras finns. Vi vet varifrån näringsämnena till övergödningen kommer. Vi vet att ni inom kommunerna har stora möjligheter att påverka utsläppen. Och vi vet att förändringar ger resultat, så länge man förändrar tillsammans med andra. Som en kommun i närheten av Mälaren vet vi att ni prioriterar sjöns miljö. Men tyvärr hänger frågan inte bara på er. Därför behöver vi er hjälp. Genom projektet kan alla kommuner i Mälarens avrinningsområde få del av kunskap och erfarenheter som behövs för att förändra. Ni och alla andra som deltar får tillgång till en kontaktperson och ett nätverk för åtgärdsarbetet och hjälp att prioritera vilka åtgärder som kan göra störst skillnad. Vår ambition är att tillhandahålla en plattform där ni och andra kommuner tillsammans med oss kan hjälpa andra att arbeta med sitt vatten. Och det blir lättare att söka finansiering för åtgärdsprojekt. Konkret är projektet Mälaren, en sjö för miljoner upplagt så här. Alla 46 kommuner bjuds in att delta. Alla som vill vara med betalar 1 krona för varje invånare som bor inom avrinningsområdet. Ju fler som är med, desto större blir möjligheterna. Förutom erfarenhetsutbyten, gemensamma nätverk och en åtgärdsbank kan projektet växa till att ge ännu större värden för de som deltar. Senast den 22 mars behöver vi besked om ert deltagande. Vi hoppas att ni vill vara med och bidra till Sveriges viktigaste sjö.